Sätter lite strategiska bomber då. Aj, aj. Någon som brinner. Okej, hela taket gick åt helvete. Det är dumt. Ah, ja, skit händer. Jag tror vi klarar det här ändå. Ja, hej, hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är Teardown. Där vi ska förstöra saker. Jag tycker det är riktigt roligt. Vad tycker du det är roligt? Glöm inte att tömma upp klippet. Vad vill Tracy? Det är mamma här. Jag är jätteglad. Jag tror det är mamma, va? Det är mamma Tracy. Flooding at Lee. Bla, bla, bla. Mission. Let's do this. Leak chemicals. Okej. Okay. Vad ska vi göra idag? Vi ska stjäla lite dokument. Sånt som man gör. Oj. Just det. Det känns som det är en liten översvämning här. Greta Thunberg was right. Det ser inte så svårt ut. Det är den här som är den jobbiga i så fall. Om man börjar här borta. Åker hit. Dit kanske till och med. Hoppar över hit. Dit, är ni båten. Inga problem. Senaste dagarna verkar som min röst har förändrats. Jag har ju hostat jättemycket i... Jag vet inte hur länge det är nu. 2 veckor kanske. Det känns som min röst har förändrats. Jag fick det på stream igår. Jag streamade ju på twitch.tv sen jag ser Figgen, va? Och då var det någon som sa, varför låter du så täppt? Alltså jag är inte täppt, det är det. Utan jag tror det är jag hostar sönder stämbanden på något sätt. Det är jättedumt när man håller på med någonting som är röst... ett röstjobb så att säga. Jag vet inte om ni har någon skillnad. Då får ni gärna lämna en kommentar. Kan vi öppna dig? Borde kunna hitta en båt först kanske. Innan vi börjar bada en massa. Här har vi en båt. Inte vilken båt som helst utan en snabb båt. Vi helst inte krockar den en massa. Alla som har sett min kanal ett tag vet hur bra förare jag är. Inte. Tänker vi börja med att försöka klara banan bara. Och sen så tar vi... och eskalerar. Vi får se. Här känns ju som en naturlig start om inte annat. Man tar den här. Springer ut här. Tar båten. Åker så snabbt man kan över här eller dit. Vi får se. Hittar... Är det någon som har varit trasslig här? Det är väl jag som har förstört saker tidigare. Aha! Håll. Ja, här kan vi ta den. Pang. Sen blir vi snabbt ut härifrån. Hopp. Ta oss hit. Schmack. Då ska vi ta oss upp hit på något sätt. Som är lite smidigt. Vi sätter en planka här. Bonk. Kommer vi upp hit. Tar den där. Springer vidare här. Han blir ganska seg i vattnet tror jag. Så det här får vi nog tänka till lite. Man kommer ut här. Hoppar. Super Mario hopp. Ska vi hit. Gärna utan att ramla ner i vattnet, Bosse. Då ska vi till höger här. Pang, tar den. Schmack. Ska vi över här. Hopp. Hopp. Tar den. Vänder. Hit. Hoppar hit. Hit. Tar den där. Okej. Okay. Första försöket. Here we go. Det känns ju som en bra plan. Okej, okay, quick save här då. Here we go. Puff. Puff. Upp här nu. Inga problem. Ta den här. Här har vi ju dock problem. Här har inte jag tänkt till riktigt. Det tappar vi tid på det här. Inte bra, inte bra, inte bra. Så. Tappa tid. Hopp, hopp, hopp. Ah, satan. Genom här. Det är tiden under 20 sekunder. Det här borde vara lugnt. Fan, om jag inte ger bort mig. Lugnt, riktigt. Fan, vi har missat den. Idiot. Och då är frågan, vart har vi missat den? Där borta. Kanske ska köra båten hit då. Nej vänta, det är ju en lastbil. Då åker vi hit med lastbilen bara. Idiot. Så.
gott det går i alla fall. Det var inte alls en lastbil. Kan vi boxera dig då? Det var en lastbil. Jag får flytta på dig lite närmare. Don't shake it. Okej, då har vi target här. Kör en quick save här bara. Ska vi ut här utan problem. Genom toaletten här. Hopp. Alltså egentligen, vi skulle vilja upp först. Vi har ju plankor, det är bara att använda dem. Puff. Puff. Ta den. Och så vidare. Det är den där sträckan som är lite mäckig nu. Där tappar vi mycket tid. Och sen gör man så här då istället. Pang. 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 Kanoners. Här skulle jag vilja fixa till lite också. Kan vi gå på de här? Ja då. Ish. Finns det lite mer saker vi kan lägga istället. Loddor till exempel. Eller vänta. Kan vi göra så här att vi gör ett golv av hela taket? Vi testar. Testar och blowtorcher det här. Brinner också. Det var inte riktigt meningen. Sätter lite strategiska bomber då. Aj, aj. Någon som brinner. Okej, hela taket gick åt helvete. Det är dumt. Ah, ja, skit händer. Jag tror vi klarar det här ändå. Ah, planka. Kolla, bygga bro. Hej, bro. Superstabil bro det här. Super. Ja, valuable. Två stycken. Eller två stycken. $2. Bygga bro här också bara för att vara säker liksom. Kolla vad fint. Det är magi. Okej, quick save. Here we go. 3, 2, 1, kör! Inga problem, inga problem. Jag är mästertjuv, inga problem. Kolla, nu sparar vi massa fin tid genom att vi har förberett ordentligt, va? Super, speciellt om jag kommer igenom hålen som ska. Hopp! Men här jag hade lite problem med kanske. Liksom 19 sekunder kvar, inga problem alls faktiskt. Kolla, det tajmat och klart in i minsta detalj. Så klarar vi en sån bana. Men, det finns säkert jättemycket att göra. Vi tar de två andra. Men det gör vi inte idag. Ja, just det! Det här var väl sista banan på vad heter det? Back in the days. Innan, tror jag. Hopp, valuable. Okay. Jag tror det här var sista banan som jag har kört, liksom. Han är jättearg i den där helikoptern. Oj, oj, vad han är upprörd. Ja. Det är lugnt nu, Bosse. Ah. Jag har inte så mycket förberedelser. Här är bara liksom väldigt mycket ångest. Café, dö! Ah. Ah. Nej, sula! Jag kör ju som jävla gud. Ja. Egentligen skulle man vilja leta reda på allt. Alla valuables här liksom. Aha. Det lär ju finnas en del, tänker jag. Jag tar det lite lugnt så, men jag är inte så jävla lugn av mig. Jag är krockt. Tabacco. What the farco. My god. Vad fan är det? Nej. Ah, fuck it. Eld i hålet.
Men öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Helikoptern vill inte ha mig här faktiskt. Bombi, bombi. Oj, det där var fan fel typ av bomb. Jag vill ha ett hål här. Öka. Ser inget. Take me to the candy shop. Show me what you got. Någonting lollipop. Ah, hörda. In. Öppna din dörr. Bombi. Och det här blev jobbigt. Det här var inte riktigt som jag ville. Hörda, ta bilen. Det där är fel. Jag är inte stressad. Jag är jättestressad. So close. So close. My god, mamma säger åt dem. Okej, jag kanske inte ska anstränga rösten riktigt på det här sättet. Ah, hörra. Flippa där. Ny båt. Here we go. Mission complete. Pop, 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 pop. Go, go, go. Jag tror det här så här spelet slutar förut när jag spelar. Stackars Lee. Han fälldes för skattebrott. Del 2. 6 månader senare. Det snör. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Kolla vad fint vi har fått det. Vad har vi här då? Rocket booster. Det funkar bara en gång, okej. Okay. Men det är antagligen att det är bra sak, alltså man vill flytta på saker. Typ. Ja, kanske inte riktigt så. Vi tar bilen här. Vi vill flytta på dig. Boom, boom, boom. Åker jättesnabbt. Jag har ingen aning vad jag ska ha den där till. Det löser vi. Kära tittare, vad tyckte ni om det här avsnittet? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Och då, ja, då blir det en helt annat. Ha det gott nu. Hej då.